Vad gör vi när livets problem gaddar ihop sig och kommer samtidigt, lik en tsunamivåg? När vi förlorar jobbet samtidigt som det är finanskris eller konjunkturnedgång? När vi blir sjuka och behöver vård samtidigt som sjukvården är ansträngd under en coronapandemi? Eller om en viktig relation går sönder i våra liv samtidigt som vi står mitt i en flytt? Ofta så kan vi hantera en kris åt gången, men när det kommer två eller tre samtidigt, när orkanen övergår i jordbävning som följs av solförmörkelse och dånande åska, sådana situationer kan lätt få oss att tänka: kommer jag överleva detta? I dagens text talar Jesus om att han vill ge oss sin frid. En frid som inte går att finna i den här världen. En övernaturlig frid. Lägg märke till att det inte är en frid från Gud, utan att Gud ger oss sin frid. Det är det Jesus talar om. Jesus talar om att Gud alltså laddar ner sin frid från himmelen rakt ner i våra hjärtan och gör oss lugna. Jag talar alltså här om en övernaturlig och oförklarligt lugn. Vi borde egentligen vara oroliga, men är inte det. Vi borde egentligen vara ledsna, men finner istället tröst. När vi talar om Guds frid så är det viktigt att förstå att det här är en frid som övergår allt förstånd. All logik, alla försök att kunna förklara den är hopplösa. Det är omöjligt. Det finns alltså två sorters frid i världen. Det finns vanlig frid, där vi kan känna oss lugna. Och så finns det Guds frid. Och Guds frid, det är den sortens frid som inte är en mänsklig prestation.
Det är en gåva från himmelen. Och det är denna gudomliga frid som Jesus är inne på och talar om i dagens evangelietext. Jesus säger: frid lämnar jag kvar åt er. Min frid ger jag er. Jag ger er inte det som världen ger. Känn ingen oro och tappa inte modet. Jesus lovar alltså dig och mig att ge oss av sin frid. Den frid som gav Jesu hjärta lugn när han blev falskt anklagad av judarna, översteprästerna. Den friden som gjorde Jesu röst stadig när han pratade med Pilatus inför korsfästelsen. Den friden som bevarade Jesu hjärta och sinne när han blev bespottad av folket, hånad av rövarna och fastspikad på korset av soldaterna. Det är den friden vi talar om här. Och den friden, Jesu egen frid, kan bli din. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket. Din är makten och äran i evighet. Amen.